Hei allihopa! I dag er det 19. desember, og i dag så skal ni få lære hur man kan göra den här ängeln som man kan hänga längst upp i sin julgran. Och för att göra den här ängeln så behöver du 286 stycken vita gummiband, 61 stycken gummiband här till huvudfärg, 2 stycken svarta gummiband, 30 stycken gula gummiband här till håret och 110 stycken glittervita här bak till vingarna. Sen så behöver du också antingen en sån här lumilum eller bara en krok. Men sen så ett fäste för att veta var man är. Men sen när man gör vingarna behöver man också använda en platta. Men det är det man behöver använda, så vi sätter igång. Nu börjar jag ta en av de här färgerna ni har på huvudet. Snurra den 3 varvs en, gör ett kris. Sätt på 2, gör ett kris och sätt på. Alltså, se till att få ner den. Så ser det ut som att här kan man ju räkna så där är 3. Sen tar vi kroken. Och så börjar vi här vid denna. Och så håller vi kroken neråt. Går ner. Vänder den. Tar ett gummiband. Sätter på. Snurra. Ta upp. Sätter på. Och ta den här bak och dra förbi. Så går man in i nästa. Så vänder man kroken. Alltså om ni ser här så är det en krok. Så att man vänder den så den pekar neråt. För då fastnar den inte. Om den är så här och man ska dra upp så fastnar den ju. Men om man hoppar detta hållet så fastnar den inte. Ta ett gummiband till. Sätt på. Snurra så att den inte fastnar. Sätter på. Och så låter vi det vara kvar. Och dra förbi de andra 2. Går vi ner i detta. Sätter på. Och dra upp. Och så drar vi förbi. Går ner här. Dra. Ta ett gummiband. Dra upp. Och dra förbi. Och sätter på. Och dra. Ner här. Ta ett gummiband. Och dra förbi. Nu har vi kommit hela vägen runt. Så nu har vi ju 5. Så 1, 2, 3, 4 och 5 är den ni har på kroken. Då går ni ner i det här. Om vi tittar. Så här. Går vi ner där. Eller där. Ta ett. Sätter på. Ta upp. Sätter det på fingret och så på. Och rör förbi. Och nu bara för att vi ska veta var vi började. Så tar vi ett fäste. Och sätter det. Sen går vi ner i samma igen. Och gör en gång till. Där. Så ett gummiband. Och gör en gång till. Sen tar vi nästa. Och så gör vi 2 gånger i den. Så en. Och i samma igen. Och 2. Tar vi nästa. Och där gör vi också 2 gånger den. Så. En. Och nästa. Och där gör vi också 2 gånger. Så. En. Samma. Och 2. Oj. Mm.
Ja, och så i den sista gör vi också 2 gånger. Så. En och en gång till. Och så kan vi ta av den här ifrån om man vill. Och så ska vi räkna. Vi börjar här vid första. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 med den som är på kroken. Då tar ni av fästet. Och så tar vi kroken där i. Tar ett gummiband. Och dra. Och så sätter vi på fästet igen. Så i det hålet ska vi bara göra en. I nästa ska vi göra 2. Så där tar vi ett gummiband. Och då förbi. Och så en gång till i samma hål. I nästa hål, där gör vi bara en gång. Och i nästa hål gör vi 2 gånger. Samma hål. Nästa hål gör vi 1 gång. Och nästa hål, där gör vi 2 gånger. Nästa hål, här gör vi 1 gång. Och nästa hål, här gör vi 2 gånger. Nästa hål, gör vi 1 gång. Och nästa hål, här gör vi 2 gånger. Oj. Och här ska vi nu ha 15 stycken som vi börjar räkna. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14 och 15 med den ni har på kroken. Då kan ni ta av fästet. Och här gör vi nu en i varje. Men vi börjar med denna. Och så sätter vi på fästet igen så vi vet var vi började. Och så tar vi en i varje.
Så, så har vi kommit hela vävet runt. Då tar vi av fästet. Eller vi kan då göra räkna först. Det här skulle vara 15. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 och 15 med kroken. Då tar vi in kroken här. Tar ett gummiband. Och här gör vi bara en vanlig. Sätter på fästet igen. Och sen ska vi ta ihop denna lite. Så då tar vi den ihop med den. Så vi sätter ihop två stycken. Tar ett gummiband och drar igenom det här. Sätter det på kroken och drar igenom. Sen i nästa gör vi en vanlig. I nästa sätter vi ihop två stycken. Så sätter ihop den och den. Nästa gör vi en vanlig. I nästa sätter vi ihop två stycken. I nästa gör vi en vanlig. I nästa sätter vi ihop två stycken. I nästa gör vi en vanlig. Och i nästa sätter vi ihop de två sista. Så, och så ska vi räkna vid fästet. Så ska det vara 10 nu. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 med kroken. Tar vi av fästet. Och så gör vi 1 och 2. Så vi sätter ihop 2. Tar ett gummiband. Och drar igenom. Och sätter fast. Sätter på fästet igen. Så tar vi nästa 2. Så vi sätter ihop de 2. Med de 2. Sen tar vi de 2 och de 2. Oj. Nu blev det fel. Tror jag. Eller kanske inte. Nej, det blev det inte. De 2 och de 2. Det var jag som trodde det blev fel. Sen tar vi de 2 och de 2. Sätter ihop dem. Och drar igenom. Och sen sätter vi ihop dem och dem. Utan att skjuta iväg den. Det här är lite pilligt för det är så litet. Det är därför. Så. Och nu kan man ta lite bomull och fylla här i. Ja, man kan få i lite här. Gör en liten bomullbulle. Lite mer bomull på plats. Och lite till, tror jag. Det blir nog bra. Och sen, nu behöver man inte ha fästet längre. Men nu är det viktigt att ni då har räknat så ni har 50 stycken vita. Så ni räknar så ni har 50 stycken vita här bredvid.
För annars behöver ni fästet. Så fortsätter ni och så gör så här runt ända tills de tar slut. Vi ska se var vi är. Så då går vi hit och så tar vi en vit och den drar vi igenom allihopa. Sen så gör vi bara vanligt igen. Så vi tar de två, tar en vit. Och detta vita kommer inte synas sen för att detta gömmer vi under klänningen. Men detta vita gör man för att det är det som ska sitta på granen. Liksom där på toppen. Annars blir det lite svårt. Och så fäster man klänningen i det här. Så gör man bara så här runt. Tills de vita är slut. Och det är lite svårt att se här ju. Men man får försöka att ta dem i ordning. Så man inte hoppar över någon. Då blir den bara mindre och mindre. Och till slut så är det ingen. Så nu när man kommit en bit så blir det lite lättare att se. Men så fortsätter man så här hela vägen runt. Om jag gör färdigt min så gör ni färdigt eran. Så ses vi sen. Jag ska bara... Vi ses snart. Så, nu har jag gjort hela den här. Och så tar jag här. Och så tar... Det sista, jag hoppas att ni inte satt på det. Det sista. Om ni har satt på det så ta bara ett nytt. För det gör ingenting. Ta igenom där. Och ta igenom där. Där. Och så fäster man detta. Så det sitter. För sen, nu när man ska sätta på julgranen. Så tar man bara och sätter detta. Försöker få detta på julgranen. Så att... Det är liksom denna som sitter på julgranen så här. Och sen så ska vi göra klänningen nu. Så det här kan man bara låta vara. Eller så gömmer man det här inne. Om man vill. Men jag tror ändå det åker ut sen när man sätter det på julgranen. Så börjar vi här. Och så ser vi om man går runt hela. Så ser ni att. Det sitter fast lite så här. Så tar vi här. Tar de två. Tar vi en vit. Förlåt, andra hållet ska vi ha den på. Härifrån. Så tar vi här. Tar vi en vit. Dra igenom. Sätt på. Och dra. Tar vi vid nästa hål. Så här. Tar vi en vit. Tar vi vit. Och så sätter vi och drar igenom. Nästa. Tar vi en vit. Och sätter och drar igenom. Nästa. Tar vi en vit. Dra igenom. Och dra. Och nästa. Och dra. Och igenom. Så, och så kom vi tillbaka hit var vi började. Då går vi hit. Och så gör vi en gång i den vita. Och så sätter vi på fästet. Och så gör vi en gång till i denna vita. Så vi gör två i varje nu.
Sen tar vi nästa. Och där gör vi också två gånger i den. Och en gång till. Sen tar vi in nästa. Och där gör vi också två gånger. En gång till. Sen nästa. Och så gör vi två gånger där med. Och i den här sista, där gör vi också två gånger. Så, och så räknar vi från fästet. Om man vill, alltså det ska vara 10 stycken. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 med den ni har på kroken. Tar ni av fästet. Och nu så ska vi göra bara en i varje. Men vi börjar med den första. Dra igenom. Och så sätter vi på fästet så att vi vet var vi började. Och så gör vi en i nästa. Så bara en i varje nu. Och för er som vill räkna så ska här vara 10 nu igen. Ta av fästet. Och så här ser vi en vanlig. Sätter på fästet igen. Sen så gör vi en dubbel i nästa. Så att vi tar 2 stycken i denna. En gång och så en gång till. Sen i nästa gör vi bara en gång. I nästa gör vi 2 gånger. Så vi gör varannan nu. I nästa gör vi en gång. I nästa gör vi 2 gånger.
nästa. Gör vi en gång. I nästa gör vi två gånger. Nästa gör vi en gång. Och i nästa gör vi två gånger. Och här ska vi nu ha 15 stycken. För er som vill räkna. Ta fästet. Och sen så gör vi en i varje hela varvet runt. Så en sätter på fästet igen. Och så gör vi bara en i varje. Sen så ska det vara 15 nu, för er som vill räkna. Ta av fästet, så gör vi en i denna. Sätt på fästet. Och sen så gör ni en i nästa. Så nu gör vi en och så två. Så det blir två i nästa, eller två gånger. Och sen blir det en. Och två.
2 i den här då. Alltså en. Och 2. Alltså en. Och 2. Ta loss denna fästet. Och för er som vill räkna så är det 20 nu. Sen tar vi nästa. Och där ska bara vara en i varje. Ta en och så sätter vi på fästet. Så fortsätter vi med en i varje hela vägen runt. Nu har vi kommit hela vägen runt. Så nu ska det vara 20. För er som vill räkna. Sen så nu nästa. Så gör vi. En. Och 2. Så vi tar en. Sätt på fästet. En. Och så 2.
och två i samma. Och två. Och två. Och två. Och sen så nu så ska jag vara 25. Så nu detta varvet så gör vi en i varje. Sätt på fästet. Så en i varje nu bara.
Och så tar vi av fästet. Så här ska vi nu ha 25. Så tar vi av fästet. Och nu ska vi göra en och två. Så 4 gånger med en. Och sen nästa blir 2. Så en. Sätt på fästet. Och här gör vi 2 gånger med vid denna. Och så tar vi 2 gånger i denna. Gånger i denna. Och så 2 gånger här. Och 2 gånger. Och nu så ska vi ha 30 här runt. Ta av fästet. Och nu så ska vi bara ha vanliga. Alltså en i varje hela vägen runt. Sätt på fästet igen. Och så en i varje.
Så, nu har vi gjort ett varv till. Så här ska vara 30. Och så ska vi göra ett varv till. Och där ska vi också bara göra vanligt. Alltså en i varje. Så vi sätter på fästet. Och så är det sista varvet nu. Och så ska vi göra en i varje. Så, och så fäster vi, så vi kan ta bort fästet. Och då så tar vi bara en vit och dra. Och så sätter vi. Och så fäster vi. Så, och så kan man gömma den här inne lite. Så att man kan ta genom de där. Och så drar vi det dit. Och sen tar vi de här två. Så gör man det bara lite så här. Då syns det inte. Så. Och sen nu om man vill ha ögon. Så tar man kroken här igenom. Och så får man försöka liksom att snurra på kroken. Det är bara för att vi ska gömma alltså gummibanden lite in i bomullen. Så men vi kan ta ett öga. Vad vill vi ha ögat? Man får tänka lite och så bara... Ja, men där. Det var typ där jag tog. Så. Och så nedanför. Så tar man ett svart gummiband. In. Och så upp där. Tar det svarta. Och så drar man det igenom.
inte riktigt så. Ta igenom. Ta det svarta här på. Dra igenom. Och så här uppe. Ta det svarta. Och nu så ska man dra igenom det svarta genom det svarta så det låser sig. Och så drar man bakåt. Och så fick man ett litet öga där. Så ska vi göra samma sak på denna sidan. Snurra igenom kroken genom bomullen. Inte världens lättaste. Men det går till slut. Och så, vad vill vi ha ögat? Det ögat är där. Då vill vi ha det typ här. På denna. Så, tar vi ett svart. Sen om ni har något annat sätt ni vill sätta fast ögat på så får ni ju göra det. Alltså, man behöver inte göra precis så jag gör. Jag bara visar hur man kan göra. Dra detta svarta över. Och så ta med detta svarta in och bak och fäst. Och sen kan man stoppa in bomullen så inte den trillar ut. Så, så där har man två stycken svarta ögon. Och sen om vi vill ha hår så tar vi vår krok och så tar vi typ någonstans här. Om ni ser, jag vet inte hur bra man ser, men så har man ju gjort så här lite. Så kan man ta där. Ta en gul gummiband. Dra igenom. Sätt fast det. Och så fäst det. Och så gör ni så. Lite överallt. I huvudet. Så sätter man det. Lite där man tycker att. Där måste det vara ett gummiband. Alltså, om man bara känner att nej men jag behöver lite mer hår lite där och sånt. Alltså man ser mellanrummen då. Så sätter man bara dit mer. Så man gör lite så här nu. Inte för långt ner heller. Eller det kan man göra om man vill ha långt hår och så här. Så inte igenom något gult. Så sätter man gummiband där man tycker. Så jag tänkte göra det, så ses vi sen. Så, nu är håret fast. Och om man vill så kan man ha det så här. Om man vill så kan man klippa det. Men jag vill nog ha det så här. På denna. Sen så ska vi göra vingarna. Då tar vi vår platta. Då räknar vi 1, 2, 3. Så tar vi 2 stycken glittervita. Och sätt här. Tar vi 2 till och sätter här. Sen tar vi 2 stycken, sätter, gör ett kryss och sätter på. Hoppar vi över där. Tar vi 2 stycken och sätter där. Och 2 stycken och sätter där. Och så gör vi ett kryss. Eller sätter en där, gör ett kryss och sätter på. Tar vi vår krok. Går vi ner här. Tar de 2 där nere. Och drar fram. Och går ner här. Och tar de 2. Och drar fram. Samma sak här. Går ner. Tar de 2 där nere. Och drar dem fram. Oj. Får på båda. Går ner här och tar de 2. Och drar fram. Och tryck ner. Sen tar ni 2 stycken och sätter rakt över. Och så tar vi den här kedjan och drar den över. Och tryck ner.
Och så tar vi kedjan på denna sidan och drar över. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi ta in de här lite. Så vi tar de två, drar dit. Och de två dit. Och så tar vi de två längst under och drar över. Samma här, tar vi de två dit och de två dit. Ta de två längst under och drar över. Sen tar vi en glitterbit. Den ska vi snöra tre varv. Så vi kan snöra här. Så en, gör ett kryss. Två, gör ett kryss. Och tre. Sen tar vi vår krok. Och tar det vi snörde precis tre varv. Och så drar vi det. Och sätter. Så att det sitter där på. Samma här. Man kan också snöra på kroken. En, två och tre. Och så tar man de tre och sätter där och drar den över dit. Sen tar vi två stycken och drar rakt över på allihopa. Tänk på att ta två stycken hela tiden. Tar vi vår krok och drar över detta. Vi snörde tre varv. Och detta som vi snarare trävar. Sen tar vi de två längst under och drar över. Tryck ner. Samma här. Ta de två längst under och drar över. Och tryck ner. Sen så ska vi göra den lite mindre igen. Så vi tar de två dit och de två dit. Och så tar vi de två längst under och drar över. Vi tar de två dit och de två dit. Ta de två längst under och drar över. Sen tar vi en glittervit, gör den dubbel och sätt på dem. En till, gör den dubbel. Och sätt här. Och sen tar vi en. Och så snörar vi den tre varv. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Tar vi vår krok. Går ner här. Och så ska vi ta det här dubbla vita. Som är i mitten. Och drar det fram. Och här tar vi det som finns. Och dra det framåt. Tryck ner. Tar vi två stycken. Och sätter rakt över. På allihopa. Tar vi vår krok. Och dra över den här kedjan. Och så trycker vi ner gör vi inte än. Vi tar de två som är längst under och drar över först. I mitten är det inga, men här på denna sidan är det två stycken och de drar. Och nu kan vi trycka ner. Och nu ska vi göra den lite större. Så då tar vi en vit, gör den dubbel och sätter den här. Ta en till. Och så snör vi en, två och tre varv. Gör vi samma sak här. Tar vi en, gör den dubbel och sätt här. Tar vi en och snör den. Så en, två och tre. Tar vi vår krok. Går ner här. Ta det dubbla som är här nere och dra det dit. Så går vi ner här och tar detta dubbla som är i mitten och dra det dit. Sen tar vi en vit, gör den dubbel och sätt på de här tre.
Och sen tar vi och sätter 2 stycken rakt över på allihopa. Tar vi över detta dubbla och sen tar vi kedjorna och drar över dem också. Det är för att hela ska hålla ihop så man sätter de här kedjorna. Sen så här är inga att ta, men här tar vi de 2 som är längst under och drar över. Här med och här. Men inte här. Och så trycker vi ner. Och så tar vi den som är längst upp och drar dit. Och den som är längst upp och drar dit. Sen tar vi den dit och den dit. Så det inte är någon här i mitten. Sen tar vi ett gummiband. Det är det. Man kan sätta där på. Så 1, 2 och 3. Eller man kan göra på vilket sätt som helst. Bara man snurrar det 3 varv runt de 2. Så man sätter det där. Och så drar vi. Så. Sen sätter man 2 stycken rakt över. Och här med. Tar vi vår krok och drar över den. Och drar över denna. Och så tar vi, här blir det de 3 längst under och drar över. Och de 3 längst under och drar över. Här blir det de 2 och de 2. Här blir det 3 stycken. Och här blir det 3 stycken och drar över. Och här blir det 2 och 2. Och så trycker vi ner. Och nu ska vi göra den lite längre här. Så då tar vi en. Gör en dubbel. Och sätt här. Sen tar vi en till. Och snurra 1, 2 och 3 varv. Tar vi vår krok. Går ner här. Och tar den. Och dra dit. Gör vi samma sak här. Ta en. Gör en dubbel och sätt här. Ta en till och snurra den. 1, 2 och 3. Ta vår krok. Gå ner här och ta den. Och dra den fram. Sen så tar vi en till. Och den snurrar vi 3 varv här runt. Så 1, 2. Och så 3. Och så tar vi en och snurrar 3 varv runt om de 2. Så 1, 2, 3. Och så tar vi 2 stycken och sätter rakt över på allihopa. Tar vi kroken och drar över denna. Och drar över denna. Och sen tar vi kedjan och drar över den. Och tar över denna kedjan. Och så tar vi de 2 längst under och drar över. Och tryck ner. Tar vi de 2 längst under och drar över. Och tryck ner. Sen så ska vi göra den lite mindre här. Så då tar vi de 2 dit och de 2 dit. Ta de 2 längst under och drar över.
Och så tar vi de två dit, de två dit. Ta de två längst under och dra över. Så gör vi den lite större. Det är typ större och mindre hela tiden. Så att vi tar den, gör den dubbel och sätter här. Och sen tar vi en och så snör vi en, två och tre. Tar vi vår krok, går ner här och så tar vi den dubbla i mitten och drar den dit. Samma här, gör vi dubbel. Sätter det där. Tar vi en till. Snör den. En. Två. Och tre. Tar vi kroken. Går ner här. Tar den. Dra upp och fram. Sen tar vi en. Och snör den tre varv här runt. Så en. Två. När vi gör på kroken. En, två, tre. Och så sätter vi den här. Och samma sak här. Så vi tar en, två, tre. Och sätter den här. Sen tar vi två stycken och sätter rakt över på allihopa. Tar vi kroken och drar över denna. Och drar över denna. Sen tar vi och drar över kedjan. Och drar över denna kedjan. Och sen tar vi och tar de två längst nere och drar över. Och tryck ner. Och så tar vi de två längst under här. Och dra över. Och tryck ner. Och sen så tar vi och ska göra den här mindre igen. Så då tar vi de två dit. Och de två dit. Ta de två längst under. Och dra över. Och tryck ner. Och de två dit. Och de två dit. Ta de två längst under. Och dra över. Sen tar vi en, två, tre och sätter på denna och ta två stycken och sätt rakt över. Samma sak på denna. Tar vi en, två, tre och så sätter vi denna rakt över. Och så tar vi och sätter dem. Och då. Sen drar vi över den här. Och drar över den här. Och så tar vi de två längst under och drar över. Och nu ska vi fästa. Så då tar vi de två dit och de två dit. De två dit och de två dit. Sätter två stycken där och två stycken där. Sätter vi över alla gummiband igen. De två och sen de två. De två och de två. De två. Och de två. Och de två. Och de två. Sen tar vi de två längst under. Och drar dem fram. Gå ner med kroken genom alla. Ta ett gummiband. Sätt det på kroken.
dra upp. Och så fäster ni samma sak här. Gå ner här. Ta de två längst ner. Ta dem fram. Gå ner här. Ta där. Och dra upp. Och så går ni dit. Och dra över. Och fäster. Och så kan ni nu ta loss den. Så. Och sen så, de ser jättekonstiga ut nu. Men det är för att vi ska böja dem så här. För att de ska få det här. Så vi tar vår krok. Genom här. Ta tag i den vita. Dra igenom den. Genom. Jag ska hitta mitt. Ta igenom den vita genom. Och sen så sätter vi fast den här vita på denna vingen här nere. Så. Och så gör vi samma sak med denna. Så vi tar vår krok. Genom. Här. I mitten. Ta den vita. Lägg lite vita. Dra ner den. Och ta den över den vingen. Så. Så nu ska vi sätta fast den här bak på henne. Så då. Så ser ni här är ett hål. Oj. Här är ett hål. Så där tar vi igenom. Och så kan vi ta ett gummiband. Dra igenom där. Och fästa det typ. Och så gör ni samma sak här nere. Ta ett gummiband. Och fäst det. Och så tar ni hennes rygg här bak. Och så bara kan ni se. Så. Nu ska den göra så. Så bara. Ja men. Här blev bra. Så här. Tar vi. Genom detta. Och så har vi detta gummibandet här igenom. Och så ska det ju upp genom nästa här. Och sen tar ni gummibandet genom alla här. Så. Och så kan ni göra det dubbelt. Och så sätt över igen. Och så kollar ni vad det blir bra att ha det andra gummibandet. Så det blir nog där. Dra ni igenom det där. Och dra upp det här igenom igen. På den här. Så. Och så tar ni det och dra över vingarna. Om det vill. Så. Nu så har ni fått lära er hur man gör den här ängeln som man kan hänga högst upp i granen. Så jag tänkte att vi sätter ut den. Och här under, om man lyfter på klänningen, så är här ju som vi gjorde sån här. Och jag tänkte att det är den som ska sitta uppe i toppen på granen. Så man försöker få fast den. Utan att sticka sig på den här granen. Så. Nu fick vi dit ängeln. Hon syns inte jättemycket. Så syns hon lite mer, men in. Ja. Vi får ha den här vinkeln idag på kameran. Och dagens fråga kommer från Sofias liv. Älskar dig, du är bäst, skrev hon först. Så tack så mycket. Och dagens fråga är då. Hur länge har du hållit på med Leonbands? Och jag tror jag har svarat på det här. På någon dagens fråga innan. Men när det blir mars så har jag hållit på med Leonbands i 3 år. Så, ja,
några månader kvar, sen har jag hållit på i 3 år med Lumbens. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi imorgon igen. Ha ett bra liv. Hej då!